kommer ni göra. Då ska ni kolla så pappa med sig allting. Han har där sin prutthatt. En kakron. Har jag med mig en prutthatt? Det här är ingen prutthatt. Kakron. Du glömde en toffel. Nej, den ligger här under. Nej, men jag tror jag med mig allting. Ska vi välkomna förresten? Idag drar vi till Cypern. Eller hur? Inte? Ska du också säga hej? Hej! Ska vi försöka packa ihop här då? Gud vad jag tänkte så här. Fan, varför smyger Buffen på mig? Sen kom jag på att han är ju inte ens hemma. Ja. Det här är det värsta när man ska åka utomlands och att det liksom är... Du måste diska det sista, du måste plocka bort alla jävla sopor så att det inte ligger massa jävla kryp och skit och... Man vill ju bara lämna skiten och komma tillbaka till att det är snyggt liksom. Ska du berätta vad du ska vara på Halloween? Jag ska vara Halloween! Han ska vara Chucky, den onda dockan. Jag fyller år. Du fyller år, ja? Du ska göra ett Halloween-kalas då, om inte bestämt. Nej, du har redan fyllt år. Men nästa år fyller du år igen. Jag har Jocke berättat att vi ska åka tåg. Ja, men jag fattar inte. Han bara, ja, men jag tror vi ska åka tåg. Eller skrev något så jättekonstigt. Ja. Jag bara, va? Men vadå tåg? Vi ska ju till Cypern, eller? Alltså, vi ska åka tåg till Danmark. Till Danmark? Vi ska åka tåg till Danmark. Men det finns väl Arlanda? Ja, jag vet inte. Jag minns inte. Men vi ska åka tåg. Så det blir barnens första tågresa. Kommer du ut nu? Hörru, kom ut härifrån nu. Nu ska vi åka. Jo, nu ska vi åka. Hörru, kom här. Oliver visste inte att vi skulle åka tåg. Visste du inte att vi skulle åka tåg? Nej, men jag fattar inte att vi skulle åka till Danmark för. Att det är en jätteomständig resa där vi kommer träffa de som ska med på vägen typ. Så vi kommer nu åka ner till stationen i Norrköping. Där vi möter bussan. Tar tåget ner till Kastrup och där nere möter Krille, Chloe och Linnea och Olivia som åker tåget från Göteborg. Sen därifrån kommer vi att flyga till Makedonien. Nej. Vidare till Tyskland. Nej. Vidare ner till Spanien, till Kroatien och slutligen ner till... Så om en vecka landar vi? Nej, men det är direktflyg i alla fall, men vi måste åka ner till Kastrup i Köpenhamn och flyga därifrån. Jag ska bara ut och kolla så att de sköter sig. Men varför har du stövlar på dig? Ja. Jag tar god tid på det nu, det är ingen fara. Jag väntar. Ska du träna? Ja. Det bästa ljudet att ha. Nej, men vi har ju fått dörra här på poolhuset. Vi tänkte att vi gör klart det här i år så att det är färdigt till nästa år. Här inne vet jag, vi får lätt. Kom ihåg allting. Ska in lite garderober. Mm. Sköter ni huset när ni är borta? Ja, jag är med mig resväskan, jag bor här. Ja, det är bra. Kan jag lita på dig? Nej. Inte en sekund. Nej. Nej, men jag lämnar det här i er besiktning. Är ni redo eller? Nej! Ja, alltså det är ju 5 minuter kvar till saxen kommer. Nej, det... Vad fan gör han då? Alltså, sen får du leka med tanken att jag ska lämna dig med den. Ja. Kan du bära bort den här då? Vill du ta bort dörrarna? Ja, ska jag. Okej, är ni redo? Ja. Ja, då ska pappa vara redo också. Pappa, åka! Ja, är det bråttom? Ja. Alltså, Jonna står och stressar dig innan. Du står och typ dricker kaffe och snackar skit. Jag kommer alldeles säkert. Ja. Just det, jag måste ju säga det, för säger inte jag det här, alltså då är det jämnt kommentarer. Rasmus är inte bakom kameran. Vi måste ju ringa till Rasmus och sen säga att han får ju inte följa med utomlands. För han har ju hund. Hörru, lyssna ni, nu skulle vi lägga ifrån oss cykeln. Okej. Ja. Då kan jag lägga ifrån det här borta. Ja, gör det. Och du också. Hej, vi ville bara säga att du inte ska med till Cypern och att det är 30 grader där nere typ. Ja, men här i Sverige så är det ju fan 11 grader. Ja, men det kommer bli värre. Men jag har fått snuda. Du ska bli minus på natten den här veckan. Men jag har fått snuda.
Ja, vi skulle bara säga det. Puss och kram. Puss och kram. Nu vet han det. De blir så jäkla spexiga när vi ska iväg någonstans. Man förstår ju, det är ju kul. Jag vet ju själv när man var barn och skulle iväg någonstans. Så... Du. Inte stå uppe på muren, det har vi sagt. Vad kan hända då? Ramla ner, och vad får man då? Skallskador. Baby! Ska vi börja rulla ut? Och det här blir ett... De får ju bara lösa. Jag pratade med dem i telefonen och så skrev ett sms. Vi är tre vuxna, två barn. Oj, och jävla massa väskor. Ja. Är alla med? Ja! Är alla med? Ja! Ja! Är du taggad? Är du taggad? Är du taggad? Kul att se dig glad igen efter operationen. Okej, på tre, upp med händerna. Är vi taggade? Ja! Det var för mesigt. Är vi taggade? Ja! Heja, heja! Hello, Sia! Kan vi inte försöka liksom varva ner bara? Heja, heja! Yay! Hej! Hej! Jag kan inte löva mig! Va? Hej! Hej! Som ni har längtat, va? Hallå allihopa! Nu undrar ni säkert, men Daniel, vad gör du här? Vad gör du här i Cypern? Är inte du där i Dubai? Daniel är exakt överallt, så jag tänkte att jag ska överraska familjen Lundell och barnen. Jag har saknat dem jättemycket. Så att jag checkade in i huset utan att de vet. Jag flög hit utan att de vet. Jag träffade upp ägarna här och gjorde klart alla avtal och allting utan att någon vet. Och sen tänkte jag faktiskt nu träningssimma lite här i poolen och sen så tänkte jag dra... Handla käk innan familjen kommer. Familjen Lundell. Woho! Jo, de kommer bli helt chockade. Jag lovar dig, de kommer bli helt chockade. Så. Jo, min väst. Nej, den har jag här. Vänta, vad bra. Men se till honom då. Jag har bara sett ett nät. Vad glömde du det? Dra. Din handväska och jag har din. Ja, han har den. Skit. Ja, så fort det bara går. Då har vi ett. Nu. Bossan. Jag trodde det var sista hållplatsen. Ja, vi satt ju bara vänta så här, men de vi andra kan vi låter de andra gå av först. Jag hade glömt bort att den åker in till Köpenhamn också. Alltså den här tiden imorgon. Terminal 2. Vi är väl på terminal 2? Är vi på terminal 2? Eller? Vad gör du? Ja. Ja, det är, nu är du i vägen för folk här. Det står ju bara någonting om tåg. Nej, det är ju 3. Terminal 3. Välkommen. Välkommen till terminal 3. Välkommen. Det står ju där. Välkommen. 3. Där ska inte vi vara. Hur var det? Gjorde det ont? Vad cool du säger. Flygarjacka och grejer. Ja, tänkte jag ska matcha. Nu kommer du att köra på mig. Jag tänkte det. Nej. Oj. Nej, men lille... Jag måste gå. Kom, lille dykan.
Vad har du hållit för viktigt att göra? Får jag blåsa? Får jag kolla? Tjenare på dig, Oliver! Har du kollat här då? Kolla vem som är där. Ska du vinka? Han bjöd oss på en sån jävla lång efterfest och pappa knappt vaknade någon efter. Oliver, när någon fastnar så brukar man hjälpa till. Nej, men du klarar det, det är ingen fara. Krille! Ja. Nej, det är som vanligt. Jag hjälper till. Så här är det på Köpenhamns flygplats. Jag skiter, vad ska hon göra? Jag fastnade hans led. Uff, detta var som ett gympass att gå och handla mat alltså. Ni vet, när Daniel handlar, då handlar han på riktigt. Woo! Fan vad det är, nu ska ni få se hur mycket jag har handlat här. Oj. Och tänk er, det här är inte allt. Oj. Ja, de måste ju klara sig en vecka, eller hur? Sen tänkte jag att man kanske handlar lite mer imorgon eller över imorgon. När det behövs mer, helt enkelt. Vad tycker ni? Är det överdrivet eller inte? Ni får kommentera. Åh, jävlar, det är ju Chewbacca! Nej, ta bort den för fan! Nej, men det är Chewbacca, jag ska bara kolla. Men fan, är Chewbacca nu då? Om jag kör den här på planet då bara. Nej, men jag tror jag kör den här på planet. Nej, du kan inte köpa Chewbacca till planet, Jocke. Den där tar 6 timmar att bygga. Ja, men det är bara ni... Det är en Infinity Glam. Vad fan ska du ha Infinity Glam till? De har ju Titanic i för dåligt hela skiterna. Åh, jävla Black Panther! Den här kanske man skulle dra upp. Måste vi ta den här istället, ja? Ja, men det där kommer ju ta hela resan. Åh, jävla Hulkbuster också! Lugn, vi ska köpa Lego. 586 euro! Det är för fan 7 lax! Jag tar en liten gabblet bara till planet. Bara något litet att plocka med. Den här idioten gick och ställde sig i någon jävla kö och skulle handla grejer. Så det var alltså sista sekunden innan de stängde gaten. Jag tror det gick 1940. Jag trodde. Det kommer en gubbe att skälla på oss. You are late, you run. Ja, de ropar upp era namn och allt. Jocke, snart klar. Det var det största skämtet. Han är för fan mer bitar än att få bygga ner Ferrari-bana. Han ligger på golvet och rotat efter 10 bitar. Oh. Nej, men så här är det. Att Jocke verkar tro att han kan bestämma på det här planet för att han ska sitta med alla lugn och ro. Jag vill ju sitta och snacka och ha kul. Den där jäveln, han sitter och bygger Lego. Jag tror att vi är tillbaka till Köpenhamns jävla lekplats. Han börjar knäppa med fingrarna, ja, innan. Jag pratar om att han har 1 miljon följare och skit. Det är väl inget på ett jävla suckigt flygplan från Köpenhamn. Folk fattar ju. Jag har i alla fall 100 000. Tummen upp. Glöm inte den där kudden, ja, du skulle ha haft om ett två... Ja, Jocke då skulle ha 2,5 timmar om att han hade kudden med sig. Han bara, ni kommer vara så avundsjuka. Han har inte ens haft. Han har suttit och byggt Lego som är 14-åring istället. Eller... Jocke, blev du klar med Lego eller? Jag bara... Om jag blev klar. Ja, vi blev... Det här kräver psyke. Yeah, you know, this is 1 million followers. Vad fan har de andra? Jag vet inte. Vi är själva. Nej, men gick de på riktigt för oss? Ja, alla bara drog. Vi är små barn. Hur fan ska vi klara oss? Är vi de små knattarna? Vi är fan minst här. Och typ. De lämnar oss. Hallå, vad fan har ni varit? Ni lämnar ju bara oss. Tja. Ni lämnar bara oss. Varför jag absolut inte filmar?
Har du fått din väska eller? Ja, ja, den här. Den är förstörd, jag kan inte rulla den. Alltså det här är fan det sjukaste jag sett på ett plan. Folk har sex i stolar och sånt där, men det här är fan ännu sjukare. Folk har sex på 10 meters klubben, jag kör Lego. Mm. Jag vet vad man kan göra, luta det framåt. Nej, jag vill inte göra det. Jo, men det här, det här är coolt. Det här, nej, det här är coolt. Åh, vilken ryggkliare! Ja, jag säger det, som en död mans hand liksom. Och mysigt. Nej, det var jätteobehagligt. Kan du se en död snubbe på hand? Sluta, nu lägger av. Välkommen till Sypern. Tänk att du kan vara utan tröja. Ja, kolla! Har jag visat dig den här handsken jag gjorde förresten? Nej, ta bort den äckliga handen. Ska ni leka med varsitt finger? Ska du också ett finger? Varsågod. Gigo, ska du ha ett finger att leka med? Vem vill ha sista fingret att leka med? Ja, men jag måste. Chauffören är här nu så vi måste skynda. Då samlar jag in fingrarna, tack. De där fingrarna håller jag gärna koll på sen. Yeah. Har vi fler fingrar? Nej, nu tappar tack. Nu, den bara ramlar isär nu alltså. Nej. Så kan ni få leka med fingrarna i taxin sen. Kom man. Kom. Bra på fingret. Fan, tror du att det är någon jävla fritidsledare? Man måste ha... Fuck med dina jävla moralfrågor! Och du har haft det bra på flyget! Jo, vad skönt! Hade du sovat lite? Ja, jag sover inte längre. Vad duktig han var på flyget för att krille, va? Eller hur? Han skötte sig. Ja, det gjorde han. Det är att vi bor längst upp på klippan för att det är avskildhet. De har väl inte, de glömde väl göra vägen upp helt enkelt. Ja. Men vad fan bygger så lyxigt hus och sen inte ens kräver. Men det är för de vill vara i fred. Ingen ska lyckas ta sig hit. Jo, men kräver man inte att vägen i alla fall. Jo, men då är det svåra för folk att ta sig hit om de ska bli rånade. Ja. Oj, jävlar. Barnen fick riktiga barnen. Ska du ha ett finger? Nej du, det är jättelugnt alltså. Vad varmt det var. Kör på lite! Ja, ah, de kommer dö. Kom. God! Jag hade kunnat hjälpa er om ni vill. What the? Alltså vi ringer dig. Jag håller på att ringa dig nu. Alltså, jag håller på att komma. Alltså jag börjar typ gråta. Jag kan inte förstå. What the fuck? Jag blev så helt jävla fint gjort. Jag blev så jävla... Jag vet inte om jag blev... Vi står här och ringer honom och så bara kommer han ut. Vi tror att han är i Dubai och sen så är han i... Han stod bakom dörren när jag kom in och jag... Ja, för er som inte vet, ni har ju flyttat till Dubai så vi har inte sett honom på jättelänge. Jävla surprise, han lyckades... Jag skrev till honom senast idag. Så här bara, fan så jävla tråk. Ja, jag såg att du skrev det. Fan vad synd att du... Ja, så här, att det inte blev Dubai den här gången så vi kunde ses. Och så visste han, då har han planerat den jäkla. Men du var ganska nära hit va? Det tog 4 timmar hit. Och hem 3,5 så det var direkt flyg. När bestämde du? Men det var för typ en vecka sedan. Jag fattar ingenting. Jag ska ut till dig senast idag så jävla surt liksom. Ja, jag vet, men då hade jag redan bokat flygbiljetterna. Jag ska berätta hela historien snart. Så bara fixa taxi. Den tar vi själva så ses vi i nästa video.